med övningar liksom, mot eleverna. Annars så skulle det vara olidligt. Och sen är det att innan jag ger mig ut i sådana områden som inte elever behärskar, så då har jag kanske jobbat med eleverna lite före. Och sen försöker jag förbereda eleven på vad provet innebär. Lite ovanlig. Ja, jag har i stort sett aldrig sett till den här nya bil. Så. Det brukar ju ta en liten stund innan man vänjer sig vid en ny bil. Mm. Hur dragläget är och hur hårt bromsarna tar. Att kommer man väl förberedd till både teorin och körningen, så då behöver ju inte eleven vara rädd eller nervös. Lite pirr, det måste man få ha, för det, då presterar man bättre. Men man ska inte vara oförberedd. Det här är ju liksom en sån här sparsam körningsbil. Man kan säga att den är utrustad med det här liksom eco-driving. Och så tar du höger. Mm. Det kändes bra, man kände sig trygg i bilen ändå. Man vet att du har de där extra pedalerna ifall det skulle hända någonting. Men du kände liksom ändå att det var du själv som fick testa på och öva och... Ja. Tar du vänster i nästa korsning. Mm. Här på trafikskolan så har vi ju handledarutbildning och riskettan då, som hör ihop då med körkortsutbildning, behörighet B då, så att säga, för personbil. Och till hösten så får vi ju en till behörighet då, och det är ju AM, moped, ja. Som då vi hoppas på att kunna erbjuda till de som är 15 och 16 år.